Hej allihopa. Den 23 december, va? Vem trodde vi skulle komma hit? Med allt julstök och allt som ska ordnas i december. Det är ju trots allt den, med förlov sagt, jävligaste månaden på hela året. Det är mörkt och det är full rulle hela tiden. Med Lucia-tåg på dagis, skolavslutningar, julklappar som ska köpas. Det ska planeras inför julen, någon blir trampad på tårna. Det blir dålig stämning i familjen och så vidare och så vidare och så vidare. Men då är det skönt att veta att det där, det är ingenting som man själv ska egentligen ta åt sig av. Utan bara tänka för sig själv i sitt stilla sinne. Kanske sjunga för sig själv till och med. Över hela denna jord. Oh yeah, oh yeah. Sker katastrofer, terrormord. Oh, AKV. Men vi som går med Jesus har ändå ryggen fri. För roten till all världens ondska är inte vi. Nej, det är bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas i Bibeln fel. Står det skrivet, det är bögarnas fel. Jag vet inte vilken rad och vers, kapitel eller del. Men någonstans här i står det, det är bögarnas fel. Kriget i Afghanistan. Bögarnas fel. Diktaturen i Iran. Bögarnas fel. Och jordskalv, översvämningar och allt annat hemskt. Att vi nå sprit och Saab och Volvo inte ens svenskt. Ja, det är bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Världen står i brand och det är bögarnas fel. Min son är jakt i värdet, fyra människor sköt ihjäl. På något sätt kan jag känna det var bögarnas fel. Skilsmässor och alkoholism. Bögarnas fel. Lapplisor och ateism. Bögarnas fel. Att unga nu för tiden aldrig lär sig veta hut. Att schlagerfestivalen nu med aldrig vill ta slut. Fast det är bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Allt är upp och ner och det är bögarnas fel. Mitt uppväxt gjort att jag nog aldrig kan bli psykiskt hel. Men min familj är enig, det är bögarnas fel. Galen fundamentalism. Bögarnas fel. Varje världshistorisk quiz. Bögarnas fel. På religiösa grunder vi krigar döda slåss. Men skulden till att det är så, den faller ej på oss. Det är bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Där de kan enas. Det är bögarnas fel. Man tror att det är Satan själv som spelar oss ett spel. Men även han går fri för allt det bögarnas fel. Ja, det är bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Bögarnas fel. Allting som är fel. Ja, det är bögarnas fel. Jag har suttit framför datorn så min nacke blivit stel. Det råder inget tvivel, det är bögarnas fel. Den här lilla godbiten var önskad av Helena Hedbäcker som just nu är på toaletten här bakom. Det är därför vi hör det här lite spolande ljudet. Tack Helena! Då ska vi se var luckan är någonstans. Den hittar vi på kalendern. Om vi tittar på Per Anderssons magnifika ansikte där en tentakel har virat sig runt hans hals, en liten dregelsträng hänger. Och så tittar vi till vänster om dregelsträngen, hittar vi lucka 23. Ska vi öppna den och se vad som finns. 1 + 1 = 3. Ett fel. Hej då. Det är jul i universum. Det delas ut paket, men till snälla barn.